Viktor Gustafsson här, nere på PGA National i Skåne. Idag ska jag lära er att skapa skaftlut i pitchning. Skaftlutet är viktigt för att kunna träffa bollen på vägen ner och kunna sätta trycket. Så prova den här övningen kommer ni börja pitcha bollen otroligt mycket bättre. Okej, ska vi pitcha bättre? Siktpinne, perfekt, du vet hur vi ska använda det till. Det här ska ni göra på ungefär 20-30 meters pitchar. Ta ett grepp. Ni håller i siktpinnen på det här sättet. Ta några provsvingar först. Det blir en lite forcerad uppställning eftersom den pinnen sitter här. Men undvik att få den pinnen träffa kroppen i genomslaget. Här ser ni pressen i händerna. Hade ni stått kvar på högerfoten och skopat här, då hade den träffat er. Vilket gör att ni kommer träffa marken före bollen. Så ta några provsvingar. Känn att det här sätter pressen dit. Och dit. Så går ni fram och så provar ni att slå slaget. Dit. Och dit. Då får ni den här pressen i bollen. Det här kommer göra er ett bättre pitchare. Lycka till!